Ge mig din plånbok. Okej, jag vill inte ha några problem. Varsågod. Är det här allt? Ja, det är ju dåliga tider nu. Jag får gå ner på halvtidstjänst och sådär. Du vet hur det är. Ja, men så är livet. Herregud, jag har varit sjukskriven jättelänge. Nej, men sen min man lämnade mig, men nu har jag fått jobb. Eller ja, praktik då kan man ju säga, på ett dagis. Det är jättekul för jag älskar barn. Ja, jag fick ju själv aldrig några, så att... Nej, men gud. Här står jag och pratar och du har väl viktigare saker för dig, du förstår. Jag har varit ensam så länge nu, så att så fort jag får chansen så pratar jag hål i huvudet på folk, så förlåt. Ta dem nu och gör det du ska. Säkert. Ja, ja, ja. Jag kan hoppa över några måltider. Det gör inget. Kan behöva banta lite ändå. Vet du vad, jag skiter i det här. Det blir ingen rån. Nej, men, är det säkert? Ta den här 500-ringen också, som plåster på såren. Nej, men inte kan jag...